Idag meddelade Elsa Widding i ett kort videoklipp att hon lämnar Sverigedemokraterna. Hon är den mest kunniga på klimatområdet och framförallt IPCC:s rapporter. Det är ett stort misslyckande för SD. Men jag är inte förvånad. Jag har haft det här på känn ända sedan hon fick lämna sitt utskott, miljö- och jordbruksutskottet, där hon var ordinarie ledamot. Och istället bli ersättare i skatteutskottet. En ren degregering, enligt min uppfattning. Det påstod Martin Kinnunen från SD att det var ett önskemål från Elsa Widding. Och Elsa Widding lite vagt bekräftar även detta. Men efter detta har man sett på hennes videokanal, Klimatkarusellen. Jag har väntat på och väntat på att det ska komma nya videoklipp. Men på en hel månad har det varit helt tyst. Och det har gjort mig helt övertygad om att det har funnits någon form av konflikt inom SD mellan Elsa Widding och partiledningen i SD. När nu Elsa Widding hade deltagit i en konferens i Norge så drog ju drevet igång i media mot Elsa Widding. Och som vanligt var det vänsterextremisterna på Expo som initierade det hela. Genom att anklaga Elsa Widding, inte för något som hon har sagt eller gjort på den här konferensen där hon höll ett föredrag om klimatet och deltog, om jag förstår det rätt, i en panel. Det handlade om vilka andra deltagare som fanns på den här konferensen och vad de hade för bakgrund. Det byggde man en halmgubbe på och angrep sedan Elsa Widding. Till och med våran utbildningsminister sprang med i det här drevet och kallade mer eller mindre Elsa Widding för förintelseförnekare. Och vad gjorde då Sverigedemokraternas partiledning? De var helt tysta. Inte något minsta stöd för Elsa Widding. Och inte det minsta kommentar ifrån vare sig Jimmy Åkesson eller partisekreterare Mattias Bäckström Johansson eller kollegan, före detta kollegan i miljö- och jordbruksutskottet, den klimatpolitiska personen Martin Kinnunen. Det var dödstyst. Ingen bemötte alla dessa anklagelser i media. Jag är dock heller inte förvånad över detta. För det här är ett mönster som har gått igen i många fall när det gäller Sverigedemokraterna och dess partiledning. Vi är flera som har fått utsatta för detta. När drevet går, då är partiledningen tyst. Såvida inte det rör någon av dem själva upp i toppen. Då bemöts man. Men är det någon annan som så att säga befinner sig lite längre ut i periferin, då är det knäpptyst. Så man kan lugnt säga att Elsa Widding blev sviken av sin egen partiledning. Och jag förstår att Elsa Widding tar det här drastiska beslutet. Och än en gång så lyckas ju Expo och den politiskt korrekta medien med att få bort en person eller åtminstone göra dem till en politisk vilde. Det är ganska bedrövligt att SD inte kan visa någon ryggrad. Alltså någon gång kan visa lite ryggrad och bemöta anklagelserna. Nu kan man tänka sig att nu blir det tårta på Expo imorgon. Det blir det säkert på Sveriges Television också. Erika Bjerström är säkert jättenöjd. Dagens Nyheters redaktion har nog också tårta när man har lyckats med detta. Och
Säkert på Expressen och Aftonbladet också. Anders Lindberg kommer säkert att jubla. Det tragiska är att SD nu mer eller mindre bekräftar åsiktskorridoren. Eller i det här fallet klimatåsiktskorridoren som agenda. Och att den är och den ska följas. Man kan till och med säga att SD ansluter till den här klimatåsiktskorridoren genom att inte ge sitt stöd, Elsa Widing. SD kommer nu att få väldigt svårt att bedriva någon klimatpolitik eller bemöta klimatalarmisterna när man mer eller mindre har sparkat sin egen mest kunniga på klimatområdet och framförallt IPCC:s rapporter. En annan konsekvens, det blir ju att nu kanske många tror att Sverigedemokrater kommer att gå ut och kritisera sin partiledning för det uteblivna stödet. Nej. Nej. Det kommer inte hända. Sverigedemokrater ute i leden så att säga vet att kritisera partiledningen. Oj. Det ska man inte göra. Eller det som åtminstone kan uppfattas som kritik av partiledningen. Det ska man hålla sig ifrån. Visar man inte så att säga respekt för sin partiledning, då hamnar man allt som oftast i partiets medlemsutskott och riskerar en uteslutning från partiet. Så det kommer vara tyst i leden. Men mellan fyra ögon och internt så kommer man att prata om det. Men ingen törs gå ut i media och uttala sig för någon journalist och i något som skulle kunna tolkas som kritik mot Jimmy Åkesson, Mattias Karlsson, Richard Jomshof, Henrik Winge eller partisekreteraren Mattias Bäckström Johansson. Nej, då håller man sig på mattan. Det här är ju faktiskt ett jobb för den nya partisekreteraren Mattias Bäckström Johansson och se till att sådana här saker inte inträffar. Det är ju hans arbetsuppgift. Det här är ju hans arbetsuppgift. Och det här är ju med andra ord ett fullständigt misslyckande. Själv kan jag ju säga att jag är ju jäkligt glad att jag inte är medlem i Sverigedemokraterna längre och förtroendevald för Sverigedemokraterna. Och skulle därmed vara tvungen att så att säga försvara partiledningens svek mot Elsa Widing. Och det känns befriande idag. Nu kan jag istället uttrycka min kritik emot partiledningen. Jag anser att det här är så jäkla klantigt från SD och partiledningen. Jag har svårt att förstå hur man tänker. Men det här är ju också en sak som kan riskera hela regeringen. Kan innebära en regeringskris i framtiden. Vi vet ju att mandatläget är så att en sittande regering med stöd av SD har 176 mandat mot oppositionens 173. Om nu Elsa Widing skulle välja i vissa frågor och stödja oppositionen, då är vi nere på 175-174. Skiljer alltså bara ett mandat. SD har kommit in i en guldsits tack vare Tidöavtalet. Och som stödparti till regeringen. Nu riskerar man, eller slår in den första, så att säga, spiken i kistan. Genom att behandla Elsa Widing och svika Elsa Widing på det här viset. Det räcker med att ytterligare en person hoppar över. Behöver inte vara Sverigedemokraterna. Det kan vara någon liberal. Den risken tror jag är störst. Eller
kristdemokrat eller moderat. Så spricker regeringen och vi har en regeringskris. Och sannolikt så sitter vi då kanske med en socialdemokratisk regering igen. Ja. Ja. Klantigt. Fruktansvärt klantigt. Och jag begriper inte hur naiva och korkade partiledningen måste vara. Och jag begriper inte hur partiledningen tänker när man inte försvarar sina egna ledamöter. En ledamot som man för mindre än ett år sedan värvade och marknadsförde i sin valpropaganda och som var ett vallokomotiv när det gäller klimatfrågorna och klimatalarmismen i Sverige. Så sviker man Elsa Widing.